Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Och glad fredag på er. Klockan är just nu 14.22. Och jag tänkte att det skulle vara kul att börja den här vloggen med att slå in lite julklappar. Dock så slog det mig nu när jag plockade fram allting och har allt framför mig att det är fan en hel del att slå in. Så att det här kan ta tid alltså. Men jag har dock försökt tänka lite smart, typ sparat sådana här kartonger som jag har fått i olika bud. Och så har jag också sparat sådana här silkesband typ. Så att jag ska slippa använda så mycket presentpapper. Så att det kommer nog göra att det går lite snabbare. Men vissa av sakerna som inte får plats i de här boxarna kommer jag ju behöva slå in. Och ni kanske undrar varför jag ska slå in allt det här idag. Och det är helt enkelt för att mina föräldrar kommer att hämta hem mig till Gävle idag. Där jag ska fira jul. Så att jag tänkte att det är bra om jag får med mig en del av julklapparna redan nu. Så slipper jag helt enkelt ta med mig så jävla mycket när jag åker hem för jul. Så jag ska bara vara hemma nu över helgen för att mysa med mamma och pappa egentligen och träffa Aston för andra gången. Alltså han har blivit en månad gammal nu och jag har bara träffat han en gång. Alltså så får det inte vara. Så jag ska bara hem över helgen för lite familjetid helt enkelt. Och sen så åker jag tillbaka på söndag kväll hit till Stockholm, jobbar som vanligt måndag, tisdag. Och sen på onsdag så åker jag hem till Gävle för uppesittarkväll och julafton och juldagen. Och då har jag med mig Carl också. Så att det är så det ser ut just nu. Men let's get to gift wrapping. Men vi kan ju börja här då. Det här är det första jag har köpt till Carl. Och det här är några jävla kalsonger som verkar vara gjorda av guld. Förlåt, men är kalsonger så dyra? Alltså jag förstår ingenting. Från något CDLP, jag vet inte. Alex och Sigge hade tydligen pratat gott om de här kalsongerna. Och det sjuka var att jag skrev in Alex Sigge som alltså rabattkod på sidan och det funkade, alltså det var en ren chansning. Men jag fick typ 10% så det var ju nice. Men den här lådan var ju typ fräsch, måste jag verkligen slå in det här? Men vadå, kan inte jag bara göra något sånt här då? Ta ett litet silkesband och bara... Gud, så lat, men vad fan. Och så tänker jag på miljön också! Men då så, då var man klar med första... Pju vad jobbet det här var. Nej då. Men vadå, det här är väl inte fult? Alltså, det här duger. Ja, vad fan, han får bli nöjd. Oj. Sprack liksom golvet också. Men just det, jag måste ju också säga. Mamma, pappa, William, Jennifer och Carl. Look away. Spola förbi. Åh, äntligen är han borta. Nej. Men okej, näst på tur är... det här är typ en bok. Som, ja men ja, det var väl mamma som önskade sig den här. Sensi by Ingrosso. Det är väl Åsa och Emilio som har gjort den här, antar jag. En bok som ska vara fylld med massa fina bilder och goda recept typ. Men den här kanske hade behövt lite papper va? Då ska vi se. Vi måste clear the workspace här lite grann. Lite så. En tejpbit här kanske. Och sen det här är ju liksom the hard part. Alltså fy fan fult, fy fan fult. Alltså stackars mamma. Men gud, jag hade ju liksom behövt ha någons finger här nu. Kan man ta sitt egna eller? Hur fan ska det... Nej men det går ju inte. Hallå? Varför blir det så ful? Men alltså det här skulle ju liksom bli en rosett, den hänger ju bara. Man bara, åh, fint. Jag försöker rädda upp det här med ett klistermärke på mig och Carl. Jag fick ju de här av K-Sap, sticker wrap. Så! Woo! Och just det, jag har ju inga såna här etikettadresslappar. Men det lär ju mamma ha i Gävle någonstans. Så att jag får fixa det hemma. Men sen, det här är ju lite kul. Alltså, har ni sett min julvideo från förra året? Alborgs jul 2020 heter den väl. Då vet ni att jag köpte matchande såna här juljumpsuits till alla i familjen. Alltså till mig, mamma, pappa, William, Williams tjej, Jennifer. Men nu har ju våran familj utökats med både Carl och Aston. Så att jag har ju givetvis köpt två jumpsuits idag också. Det är så jävla töntigt, men vad fan, de hade ju blivit utfrysta annars liksom. Men gud, jag måste ju typ öppna och kolla hur Aston ser ut. Alltså, den här måste ju vara hur liten som helst. Nej men jag dör! Nej men jag dör! Nej! Nej men jag dör, jag dör, jag dör! Alltså vänta, finaste, finaste, finaste jag har sett. Oh my god! Men vad gör jag med de här då? De här måste ju typ också slå in. Eller kan jag trycka ner de här i en låda kanske? Och så kan jag ju skriva en lapp till, alltså till Aston och Carl. Hihi. De kommer ju bli så förvirrade och tro att de ska dela på något liksom. Men det här går nog. Yes!
Och då behöver jag bara ta något sånt här och knyta runt. Alltså halleluja att jag sparade allt det här. Och just det, jag måste ju också prata om gårdagen. Jag gick ju live med min Musikhjälpen-bössa igår. Och vi kom alltså upp i målet 100 000 på bara någon timme. Alltså det är så sjukt. Men ändå typ inte så sjukt. För att jag vet hur dedicated och liksom lojala ni är. Så jag är typ ändå inte chockad. Men däremot är jag så jävla jävla stolt över er. Och det är liksom sånt här som gör det så svart på vitt. Hur liksom bra människor det är som faktiskt följer mig. Och det är så kul också att andra får se det. Hur liksom starkt och mäktigt vårt lilla community har blivit. Och nej men jag är bara så stolt. Jag är stolt. Och det enda jag önskar mig i julklapp är faktiskt att ni ska fortsätta donera till bössan. Ja men det hade bara varit så häftigt att se hur många vi faktiskt kan gå ihop. Och hur mycket vi faktiskt kan samla in tillsammans. Jag kan ju säga att nu när jag spelar in det här så ligger bössan på 163 956 kronor. Men det jag skulle komma till, det blir kul att se hur mycket vi är uppe i när jag släpper den här videon. Då har det ju gått några dagar till. Så att jag lägger en länk i beskrivningen den här gången också. Så kan vi alla gå in och kolla hur det går för bössan. Och fortsätt donera som sagt. Och man kan ju som sagt vinna ett presentkort på hela 10 000 kronor på LXA. I'm wearing LXA right now. Kolla, sweatshirt, beige, sweatpants, beige. Och jag kan ju avslöja att vi kommer ta in de här igen. Alltså de här beige plaggen som jag har på mig. Det här blir ju lite reklam nu för mitt varumärke LXA. Men vi kommer också ta in dark grey som jag vet att ni gillar och har saknat. Vi kommer ta in hoodies och joggers i svart och vitt. Och sen kommer vi också ta in en ny färg som jag håller lite på. Men när ni är med och tävlar i min Musikhjälpen-bössa så kan ni ju vinna det här presentkortet. Och då kommer ni kunna köpa upp hela jävla mjukiskollektionen om det är så. Eller något annat från sajt då. Alltså presentkortet är ju giltigt i ett helt år som sagt. Så att vi kommer nog ha en hel del nya grejer ute tills dess. Som ni kan välja och vraka bland. Och sen så får man ju som sagt också vara med på en fotografering om man vill det. Så donera 50 spänn eller mer så är ni med och tävlar om det. Men vi fortsätter. Och det här har ni ju sett i videon jag gjorde med Nordic Feel. Och det här ska jag ge till mamma. Men det här är ju verkligen fint som det är redan. Så att jag tänker på att jag slänger runt ett litet snöre. För det blev ju så jävla bra sist. Alltså det här blir liksom världens längsta intro till en vlogg. Men ni brukar ju gilla långa videos. Så att... Och jag glömde ju säga det också att den egentliga anledningen varför mamma och pappa kommer att hämta mig idag. Eller ja, pappa kommer att hämta mig idag. Det tror jag inte är för att han vill få hem mig och sakna mig. Utan jag tror att det helt ärligt är för att han ska få hämta hem sin Voi. Som har stått här nu. Jag och pappa blev ju så bortskämda av Voi Scooters. Och fick oss en egen Voi. Och de levererades ju hit till mig i Stockholm. Och pappa har ju väntat dag in och dag ut för att få hem sin. Så att idag händer det. Men apropå pappa då så har jag köpt... Allt jag hade kunnat tänka mig köpa hade ju kommit i skymundan av den där jävla Voien. Men jag har försökt i alla fall. Han önskade sig nämligen en parfym. Så att jag köpte den här parfymen från Byredo. Och det här är ju en riktig chansning. För att pappa är ju en sån som verkligen gillar så här, med typ Axe. Alltså så här riktigt grabbiga dofter. Det skulle inte förvåna mig om han har så här 1 million i badrumsskåpet liksom. Men jag tänker att han får fan steppa upp. Jag får hjälpa han att steppa upp lite. Byredo har ju helt sjuka dofter. Och alla dofter är ju typ unisex. Så att jag tänker att gillar inte han den här, då tar jag den. Men han kommer säkert gilla den här. Så att den, och sen så köpte jag... När jag ändå var inne på Byredos hemsida så klickade jag också hem. Det här blir väl mer till mamma då kanske. Jag tänkte att de här kunde vara fina i vårt badrum hemma. Det är alltså en, ja men en tvål och en handkräm. Alltså hur fint att bara ha framme så. Sen tror jag att de doftar också helt magiskt. Men då ska vi se. Den här är ju lätt att slå in. Men frågan är hur jag ska göra med de här. Det här blir lite svårare. Vi får nog köra en box på de här alltså. Vi kör... A little red box. Den här hade ju till och med sånt här papper i. Snyggt. Så någonting. Alltså fy fan vad fula de här rosetterna blir. Jag fattar ingenting. De vill liksom skruva ihop sig. Kan de bara hålla sig som en uggla liksom? Nej. Vi kör en sticker med mig och Carl så är allt förlåtet. Så bara. Snyggt. Sen pappas lilla parfym. Nej men gud. Nej men jag dör. Det syns ju för fan igenom. Vad menar de? Vad menar de? Oh ja, det får bli stickers av bara helvete på den här. Alltså pappa kommer ju tro att det är Aston som har slagit in hans stackars paket. Men... Ja, ja. Det är inte så noga. Jag tror vi fortsätter på pappa. Jag fick nämligen ett bud av Lindt. Lindor. Den här är så fylld med godis. Alltså choklad. Och pappa är väl den största godisrottan jag känner.
Jag hade väl kanske tänkt att ge det här till någon av mina yngre kusiner, men nu kommer inte vi fira tillsammans med dem, så att jag får bli pappa. Och just det, sen det här var ju också lite kul. Jag fick alltså hem bajsspray i ett bus. Men alltså typ bra. Det är alltså en spray som man sprayar i toaletten innan man utför sina behov. Och sen så kan man gå ur badrummet med confidence, för att det luktar liksom inte. Och vi har ju ett litet internt skämt hemma, att pappa alltid kommer ut från badrummet när han har gjort nummer två och säger, ja, det luktar inte sockerkaka här inne. Och alltid jag bara, då vet man att man inte kan gå in där på liksom 2 timmar. Så att då tänker jag att det här blir liksom en klockren liten skämtpresent till pappa. Men också en fucking lifesaver för min stackars mor som bor kvar där. Men jag pallar typ inte slå in de här för sig, det är liksom en skämtgrej. Men ska jag lägga dem i godiset? Det blir också lite så här bajsplay med godis. Ja, vi kör. Nu är det inte så mycket kvar, va? Det är väl min bror och Jämpan kvar. Jennifers julklapp har faktiskt inte kommit än. Jag väntar fortfarande på the main present, så att säga. Men jag tänker att hon också ska få en drös med massa produkter. För att jag får ju hem så mycket produkter och jag hinner inte använda allt, tyvärr. Men så då ger jag jättegärna bort det till folk jag tycker om. Och folk som hinner testa. Det är alltså en hel del från Indie Beauty. Tessans märke. Sen har vi också en hel del från Pixie. Number 7. Massa skincare. Det älskar jag, så att det hoppas jag hon också tycker om. Och apropå hudvård. Hon ska få en Foreo Luna Mini. Jag älskar ju de här. Jag har typ 3 stycken själv redan. Ja, de är riktigt bra. Så att det här kommer hon nog bli glad för. Hoppas jag. Och då har jag en lite större box här som jag hoppas att allt får plats i. Oh my god, I fucking made it, tror jag. Det är på gränsen, men jag får bara knyta det här jävligt hårt. Om det ens räcker. Skojar du med mig nu? Vad menar de? Så då, sen ska jag få sin riktiga present också, såklart. Den får jag slå in lite snyggare. Sen till Ville Ponken, my lovely brother. Då har jag kirat någon slags Formel 1 One Piece typ. Alltså, ni kanske minns att förra julen så köpte jag massa Ferrari-kläder till honom. Han är ju besatt av det här Formel 1, brum brum, snabba bilar, jag vet inte fan. Så att jag fortsätter på det spåret, det känns som ett safeguard. Så den här ska han få. Kan ju vara mysigt att strosa runt i hemma nu också när man är nybliven far. Men nu har jag inga boxar kvar, så att nu är det bara för mig att börja slå som en normal person. Det svider ju för fan i ögonen. Det är så jävla fult. Oh my god, jag hade ett sånt här kvar. Cute. Det här blev ju fan helt okej ju. Låt oss förstöra det med klistermärken. Det hade ju räckt att sätta på någon liksom. Vad bekväm Carl kommer vara när han kommer hem till oss på jul och ser att jag har satt hans ansikte på varenda jävla paket. Oh my god, vänta. Det fucking bästa. Kolla in de här sneakerserna till Carl, håller på att säga, till Aston. Han ska få ett par fucking Nikes. Alltså jag dör, jag dör, jag dör. Jag hoppas att de här passar han nu. Han hade ju till en sprängstora fötterna han föddes, så att vi får se. De ska passa tills man är upp till 1 år i alla fall. Och han är ju liksom 1 månad, så att det bör ju gå. Till baby Aston. Man bara, vad kul present att ge till en bebis liksom. Helt jävla svart och tråkigt. Oh my god, just det, vänta, den här har jag glömt att visa. Det här fick jag också hemskickat. Men jag tyckte att det var så jävla coolt. Jag kan skriva här någonstans vad märket heter. Men det här är alltså en lampa. Och sen kan man välja en valfri bild. Och sen så lyser den liksom upp. Jag ska visa, jag måste sätta den här i min dator. Okej, är ni redo? Kolla in det här. My god! Och kolla, man kan typ ändra ljus också. Ser ni att det är jag och mamma? Det är den här bilden när vi sitter på glashuset. Och sen här står det min bästis. Frågan är dock hur jag ska slå in den här jäveln. Jag tror nämligen att det blir svårt. Så att jag tänker typ att jag lägger in påse bara. Nej, men alltså för att hon ska få en sweatshirt också från Alexei. Så om jag bara liksom gör lite så. Sådär. Och så lägger vi den där. Mamma är inte så jävla kräsen, vad fan. Sen tänker jag att jag bara tar lite rester av presentpappret och lägger. Gud fan, det är tur att de gillar mig ändå. Sådär, nu ser man inte in i alla fall. Och sen får också Tetsi Petsi vara med på ett hörn på våran jul. This is for you, mom. Sorry. Men vad fan, jag hade ju den här till Carl också.
Det här är bara en svart och en vit t-shirt från Weekday som man använder jättemycket. Alltså de är skitsnygga, verkligen tips om ni har en pojkvän eller är en snubbe där ute. Weekdays t-shirt där sitter så snyggt. Det här var väl kanske inte så snyggt eller? Som att jag brytt mig om det innan liksom. Så. Så då. Och nu har vi bara ett sista. Och det här är ett par sweatpants från Alexei som jag tänker att Jennifer ska få. Det är ju mina absoluta favorit mjukisar. Och jag vet att hon har sweatshirten i Dark Grey. Så att nu får hon ju matchande bralla. Så då, last fucking package. Oh, I'm never gonna buy gifts again. Fy fan, jag är helt slut. Nu ska jag bara sätta lappar på de här när jag kommer hem till Gävle. Och sen så är jag fan klar! Jag ska visa er hur allting blev. Men nu är det väl bara för mig att vänta in mor och far. Och sen så ber vi oss till Gävle med alla de här klapparna och pappas voj. Ja, vi hörs väl då. Jag lär fan samla mig nu. Och förlåt för den här extremt långa öppningen på den här vloggen. Snyggt, klockan slog precis 20.00 och jag befinner mig hemma hos mina föräldrar i Gävle. Mamma har varit så snäll och köpt godis till min hemkomst. Och pappa ska se till så att jag får Sveriges nationalrätt nu när jag kommer hem. Precis, vi bjuder på det bästa huset på. Det blir alltså lite kebab, hemmagjord kebabtallrik ikväll. Så att vi steker på lite kebab. Är det här favoritmärket eller? Ja, det är, ja, jag tycker det där är jättebra. Schysst käk. Sen har vi lite pommes i ugnen. Här har vi bröt upp lite sallad. Här har vi mamma och pappas julgran. Så fint. Här är mina paket som jag ska packa upp alldeles strax. Och kolla här, vad mysigt mamma har gjort det. Kolla, det ser liksom ut som små julhus. Lite snögubbar. Det kommer ju bli fullt hus här under julgranen. Vad tycker ni om den här inslagningen? Sista och det bästa. Lycko den som får det här alltså. Så. Ja, det var min färgmatchning. Det som hade fått helt fint. Ja. Ja, mamma hade ju liksom kämpat och färgmatchat med alla sina paket här under innan jag kom och gjorde orus. Nej men alltså kolla in det här. Vi fick ju inte bara en varsin voj av Voy Scooters utan vi fick ju också alltså egen designat porslin. With love from Voy. Fy fan vad gulligt. Alltså kolla. Det här är... Another kebab for Jonas. Alltså kolla, Jonas love kebab. Another kebab for Jonas. Definitionen av lyx. Right here. Eller hur? Right now. Nothing is impossible. Pappa har en ny telefon. Ja. Får jag säga, är den fyrkantig? Det ser man där. Nej, men det där vill vi inte se. Ja, men den är fyrkantig och sen är den... Eller den är inte rund, utan den är så här. Är du nöjd? Ja. Vad heter den där då? iPhone 12 Max Pro. Mm. Nämen, Alexa-tjejen! Hallå, hallå. Då kör vi då, kebab-gänget. Nu hörni ska ni få följa med på äventyr. Det är alltså dagen efter en lördag. Klockan är 9.51 på morgonen. Och jag ska alltså ut i skogen och grilla med några av mina jävla kompisar. Och gott med korv med bröd också. Alltså snälla, så underskattat. Men så att jag ska dra på mig en stor dunjacka och ett par överdragsbyxor. Och sen så ska jag ta bilen och hämta två av dem. Ja, och sen ska vi alla mötas någonstans i skogen antar jag. Men just det, innan vi åkte hit till Gävle igår så plockade vi upp... min sista julklapp, Jennifers julklapp. Så att Jennifer, kolla bort.
Så att jag ska slå in det här nu, men jag tänkte att ni kunde få se. Kolla in det här. Det är alltså någon sån här birth poster. Som ska föreställa Aston då såklart. Aston Alborg Dolleris. Den här tror jag att de kommer tillkomma båda två. Och nu tänkte jag då bjuda på min grillakorv outfit. Jag har alltså tagit pappas överdragsbyxor. Snyggt. Och även pappas dunjacka. Alltså jag kommer se ut som ett fucking tält. Och just jag glömde säga det apropå Aston och William och Jennifer. De kommer faktiskt hit idag. Så att jag kommer bara vara ute i skogen en snabbis. Tills de kommer hit. Då kommer jag vilja vara med dem. Men så här ser jag ut då. Ja, nu är man kittad. Och så ska jag slänga på ett par uggs och en mössa också. Men see you in the woods. Fy fan vad mysigt det här ska bli. Okej, då ska vi se. Det är ju alltid lika... Vad fan är det här? Nej men fy fan vad lökigt. Det är alltså någon sån här... Bolaget Records Wonderbaum. Vad heter de? De här träden. Alltså som... Nej men usch. Då var det jag som blev raggare liksom. Vad bra. Det jag skulle säga är att det är alltid lika pirrigt för mig att... köra bil. När jag är hemma i Gävle. För jag gör det ju så sällan. Jag gör ju aldrig det i Stockholm. Så att vi får se om vi kommer fram. Okej, men först ska jag hämta upp Maja. Och sen ska jag hämta upp Alva. Och sen ska vi bege oss... till resten av gruppen och korvgrillningen. Och du gör allting rätt, men när ni kollar på Friends så är det tyst där vi brukar skratta. Okej, då ska vi först ta oss ut. Okej, just det, jag måste fan skriva in Majas adress. Jag hittade typ inte den. Så. 16 minuter. Off we go. Nu får jag typ muta er alltså, så att jag kan lyssna på musik. Sorry. Sleep when I'm alive. Hallå tjejen! Bra! Hallå! Gå in! Okej hörni, nu har jag precis kommit hem från grillningen med tjejerna. Klockan har hunnit bli 14.43. Och nu ska vi gå in och träffa Aston. William, Jennifer och Aston har alltså kommit hit nu. Så att nu ska jag gå in och bebiskosa. Ja, men jag är så glad. Och jag är så fylld på energi efter att ha fått träffa mina tjejer också. Alltså, fan vad mysigt jag hade det. Och vi hade så bra samtal och liksom catchade upp om allt som har hänt sen sist. Och oh, det känns bara så jävla bra. Och jag känner mig så lyckligt lottad att jag har så mycket vänner på två ställen. Jag har så mycket vänner i Gävle och jag har så mycket vänner i Stockholm. Och... det kändes bara jävligt bra. Men nu går vi in. När man hej på dig. Välkommen till Gävle då. Thank you. Detsamma. Tack. Äter du sallad, Aston? Nej, jag gillar inte heller sallad. Ser du han ler? Nu ligger vi här och mysar lite. Och vi fikar lite och kollar på lite skidskytte. Så vi tar lugnt och bra. Visst har vi det bra? Och sen senare ikväll så ska vi käka lite... kräftor och skaldjur. Aston, ska du äta en kräfta? Ska du äta en kräfta? Då så hörni, då har klockan slagit 19.36 och det är dags för lite middag. Vi har faktiskt sen sist vi sågs varit ute och promenerat lite med Aston, och han sov i vagnen, och sen så har vi hälsat på våra
äldre genom fönstret och vinkat lite och sådär. Men nu är det som sagt dags för käk och vi har dukat fram lite kräftor och skaldjur. Och så ska vi spela in Så mycket bättre också. Så att vi går på det direkt när vi har käkat upp. Ni får ju självklart se. Häng med. Alltså. Här hörni har vi kalaset. Nej men, du är inte nöjd. Så att vi har alltså lite kräftor, lite skaldjur. Och sen har vi lite skärk här borta. Oj! It's a girl! Ja, men Lin. Men fokus då. Men du, oj. Alltså, skedas det så? Ja, vad dålig det här. Jag vet inte vad jag ska få för slags content av det här liksom. God morgon på er allesammans och glad fjärde advent. Idag är det alltså söndag och klockan är runt 9. Och vi ska sätta igång och käka lite adventsfrukost här hemma. Skulle du kolla på någon julshow eller? Och jag filmade inte så mycket igår kväll för att Aston var lite ledsen. Men vi käkade jättegod mat och sen så satt vi bara bebiskosa i soffan resten av kvällen. Och kolla på Så mycket bättre gjorde vi också. Fan trist, det är fan slut nu. Men fan vad bra den här säsongen har varit. Du har väl fått en ny favorit pappa, New Kid. Så mycket bättre? Ja. New Kid, ja. Ja. Ja, han är fan snill. Kom och visa pepparkaksgubben! Men han ser ju ingen stackarn. Ja. Lite ledsen. Han är lite morgontrött. Hej älskling. Kolla, det är en fast det här. Hej pepparkakan. Hej pepparkakan. Ui. Oh, yeah. Hey. Glad nu. Oj, vill jag. Hej. Då har ni hört klockan slagit. Mamma, kan du vara min assistent? Bra. Vad står det då? Eller du också säga? 13:59 klockan. Här ligger vi. Kolla på Musikhjälpen. Vi har varit ute och promenerat. Och nu har pappa fått sin villa igenom så att det blir kebab lunch. Ja, nu åt ju vi kebab i fredags, men absolut, det blir kebab idag igen. Vi klagar inte, vi ska prova någon så här dönerkebab som tydligen ska vara lite extra allt. Nu får du förklara pappa vad du har inhandlat. Ja, nu har vi, ja alltså det är kebab av alla olika dess former. Det är från ett ställe som heter dönerkebab som, alltså, ja men superfräscht bröd och alltså jättebra. Morkan har inte käkat det, du har inte käkat det. Jennifer har inte käkat det, William har inte käkat det. Så nu är det här liksom, ja. Premiär. Här var det ju dipp så att vi klarar oss resten av år i alla fall. Ja, jag visste att jag tog allt. Titta, det är som en guldklimp. Och så här liksom är själva guldet sen då. Oj, snyggt. Titta. Kolla, här är chili cheese också. Ja, men det är fint. Ingen som är bara jag som är läget. Tis. Oj, oj, oj.